mina hundvänner! Idag tänkte jag berätta om ett superenkelt men superbra tips. Godisök! Du behöver bara ett kök och godis. Ja, och så en hund som söker. Enklaste sättet att komma igång är att bara hålla i hunden och kasta ut några torrfodergodisar. Det kan bli ett roligare sätt att servera frukosten. Låt sen hunden söka självständigt. Gå inte och peka ut godisar som den har missat. Då blir den lätt bekväm och tycker att du kan peka mer och mer. Att söka godis så här kan tyckas barnenkelt. Men faktum är att hunden får bra träning. Den får träna på att nosa och söka. Den får träna sökuthållighet och en vana av att lösa problem med sitt luktsinne. Det är bra aktivering som tröttar hunden, men också en bra introduktion ifall du senare vill träna nosework, kongsök eller uppletande av leksaker. Nu vill jag lägga ut godisar lite mer seriöst, på lite olika höjd och med högre svårighet. Då får Vippet en Benje vänta bakom ett galler, men ändå se vad jag gör och bli peppad. Sån här hjälp kan du ge någon enstaka gång, att du visar i vilket område det är hett, men peka inte ut godisarna. Bra, vad duktig det är. Kattrackaren har visst kommit in och ska göra sig hörd. Tur att det inte stör hunden i alla fall. Har du flera hundar så kan du göra övningen med alla samtidigt. Fast om du har en hund med resursförsvar som kan bli förbannad när den söker med andra, så får du såklart låta dem söka en och en istället. Sen är det dags att släppa in dem. När många hundar får söka samtidigt blir de mer motiverade och intensivare. Det gäller att jobba snabbt och effektivt om man ska få många godisar. Godissök är perfekt att göra utomhus också. Börja enkelt, kasta bara ut ett gäng godisar på backen och låt hunden söka. Nästa steg är att lägga ut godisar på lite mer bökiga ställen, uppe på lastpallar, i träd och sånt. Låt gärna hunden se på första gångerna så fattar den vad den ska göra. Är du beredd?
bra killen. Vad duktig du är. Ja, halkigt. Frolic är bra. Det går att hänga på grenar och liknande. Det är bra, Benny. Vilken bråkig godis. Ja. Där. Ska du hjälpa till så gör du så här. Visa dig vilket område det är hett. Peka inte ut exakt. Sen kan övningen såklart göras med flera hundar samtidigt. Effektivt och bra. Då blir alla nöjda.